Tja allihopa, Demon här och välkomna till en lite ny serie här på kanalen. Jag tänkte det att vi skulle köra en Minecraft Survival, en riktig. Så alltså så kommer vi köra en single player på hardcore, så dör vi så är det slut. Så man vet inte riktigt hur länge serien kommer vara, är det 2 avsnitt eller är det 3? Vi får se. Helt enkelt. Och vi ska create den, och under tiden jag gör det så måste jag säga, gud vad ni är awesome. Fortsätt vara så awesome. För att det är helt underbart. Vi är snart uppe i 900 subs och snart är det 1000, och då måste vi göra något special. Så att det är klart. Många frågor efter det, och det kommer komma. Hardcore. Och det är såklart hardcore där. Och sen ska vi säga on, default, off, off. Perfekt. Inget seed, för att vi ska inte veta någonting om det. Så det är ju bara kicka igång här. Och dessa kommer helt klart vara mer eller mindre helt oklippta 30 minuters episoder, bara för att ni verkligen ska se hur det går hela tiden. Och det kommer att finnas lite regler i det hela. I början ska jag inte branchmina, utan jag måste gå ner i redan skapade tunnlar och grottor och ta det. Och sen ska vi sätta ut liksom mål med det hela, utan det är liksom inte bara att överleva och bygga saker, utan det ska vara till exempel döda Ender-draken helt själv. Massa sådana saker som gör det svårt och roligt. Men jag tänker det, vi tar create a ny värld här och så kör vi igång. Så vi bara ladda här. Inte ens detta kommer jag ju klippa, bara för ni ska bara se building train, alltså ni ska se detta. Och så ska vi se här. Ta en titt runt. Hur ser det ut? Där är träd. Det är en hel stad. Jag känner lite för att sticka dit där. Bara för att... lite så här turligt... sak att börja med. Men jag känner... Vi fixar träd först. Sen sticker vi till... staden och fixar... och raidar. Hela den biten. Vi kommer inte bo där. Bara för att jag känner att det skulle vara lite... fusk så att säga, men om vi spanar vid den, varför inte raida det då? Vi ska se här hur det kan gå faktiskt. Jag känner att musiken behöver inte vara så hög. Sounds, där, musik. Sådär. Det där gör ingen skillnad känner jag, det är fortfarande lika högt. Nej, vi kan ha på den lite. Då kan vi lite mysa och få lite... ljud här i bakgrunden. Vi ska se här, vi har ganska kast med tid. Så att vi ska se här ifall vi kan ta oss Detta är såklart inte från branchmine, utan jag är bara ute efter att få lite sten. Vad har vi då? Så, awkward, tack. Just som mitt texture pack gör så att det blir lite snett här, men det får vi leva med. Allting ser mycket snyggare ut i Fateful än vad det gör annars. Vi ska se här, crafting. Där, tack! Så ska vi bara göra en liten snabb träpick här, så. Ge mig den. Så, perfekt. Nu ska vi se. Alltså jag har faktiskt aldrig kört något här survival hardcore-aktigt på Minecraft. Och jag vet om att nu i 1.9 så är hela det här med att slåss mot mobs betydligt mycket svårare. Speciellt de där skeletterna, alltså, de skojar man inte bort alltså. Vi fixar ihop lite här så vi klarar oss. Just det, ni som inte vet det så reggar inte helvete sig heller i hardcore. Om jag inte kommer ihåg helt fel. Och det gör det ju det mycket svårare. Då måste man tänka på vad man gör. Man kan inte bara kasta sig ut från någonstans och hoppas på att man inte dör. Men... och sen reagerar helvete på det. Så att... nu ska vi se. Upp här. Lägga så. Kom igen. Sådär. Ja, just det. Ge mig en stone axe först. Så. Svärd behöver vi.
Gör helt fel gör vi också. Det skulle ha den där. Kom igen. Nej, vi hade redan... Skit. Så. Nu gjorde jag rätt. I alla fall. Ja, vi kan ta en spade också. Bara för att. Så. Så kan vi göra en furnace tills. När vi hittar någonting att laga. Så. Där kan vi tillbaka. Kyckling kan vi såklart döda. Så vi kan få lite mat sen. När vi behöver det. Var står solen? Det är fortfarande på väg upp. Så det är inga problem. Det är inga problem. Vi hugger lite med oak här. Getting wood. Tack så mycket. Här fanns någonting ner. Men jag känner att vi raidar villagen som vi faktiskt spanar precis vid. Så att, och det är helst innan. Jag vet inte vad jag tänkte säga där. Men vi kommer få se vad det finns där inne. Det brukar alltid finnas lite grödor såklart. Och det... vad det fanns saker här. Jag kan ju inte skippa den möjligheten att få massa mat. Ska vi se här. Så. Här fanns ännu fler. Oh shit, det är ju värsta kycklingparket här. Nu ska vi se. Så och så. Ge mig mer kyckling. Ja då, vi har gått om tid. Kom igen. Börjar få lite ont om mat här bara. Men det är... Jag tror vi klarar oss tills... Okej. Maten drainas ju rätt snabbt här. Jag tror vi gör så här att... Jag slänger upp furnacen precis här utanför så ska se om det finns någonting här vi kan ta så länge. Fanns ingenting vettigt här. Ingen kol, ingenting. Ser ju faktiskt inte ut som det, så det kan vi skippa. Så, ut därifrån igen. Solen är där. Och jag är lite nervös nu, ska jag säga. Både ovant och... Så, tack. Tre stycken. Det klarar vi oss med så länge. Ner med dig. Tack. Och jo, jag tänkte det att... Jag har varit sugen på det rätt länge och lägger ut som förslag. Med tanke på att jag startade den här serien. Att... UHC. Att köra med subs. Alltså jag kan inte pricka den här. Så, tack. Kör med subs i alla fall när jag streamar till exempel eller liknande. Skulle det vara någonting ni är intresserade av att ni var med på, säg till i kommentaren då. Och glöm att lämna en like också på klippet. Så ska vi se här. Spring. Så, nu ska vi se. Var var den här lilla byn? Nu ska vi se. Kom igen. Skutt. Var är den? Där borta är jag. Det känns som det kommer bli mörkt under tiden när jag är där. Men det... Eller regeneras den eller inte? Varför hjärtan ser inte ut som de brukar? Men vi vill se det. Oh! Bunnies! Okej. Okay. That aim då. Var den inte här borta? Jag tyckte jag såg den någonstans. Okej, okay, det är någon hårdhet under mig som låter. Det är ljudet. Okej, okay, nu har jag tappat bort mig själv till mig. Alltså, kom igen. Upp där borta så tror jag nog vi ska kunna få fram det. Just det. Video settings... Så, tack. Det blir lite lättare att se någonting på längre distans.
Om vi hoppar upp här så kanske vi kan se någonting. Jag har ingenstans att skydda mig under natten ifall jag inte hittar det liksom. Låt mig se, låt mig se. Kom igen. Jag har lite konstigt lag av någon konstig anledning. Där är får där borta. Känns som en bra idé. Skit i byn, vi tar fårna. Där nere också. Perfekt. Fårna, där är en häst också för övrigt. Jag tror jag behöver en sadel och grejer för det. Skit i det, vi behöver då har vi en säng liksom. Okej. Plötsligt började det lagga väldigt mycket för mig. Och det... Det liksom laggar inte som i... Alltså att det är datorn. Utan det är mer som att det är... Minecraft som fick för sig att det inte skulle leva längre. Jag tror jag får bara starta om jättesnabbt. När jag har samlat ihop dessa. Tack här. Kom igen. You die and you die now. Tack igen. Och så sista av var. Kom igen. Dö. Det fanns kol där uppe så. Ja. Det är ju fruktansvärt jobbigt. Då ska vi se här igen. Jag tror det blir bättre nu. Vi får se. Ja då. Läste sig. Det var bara en liten enkel relog som behövdes. Nu ska vi se här. Bort med den. Jag tror det börjar bli lite mörkare nu. Men vi ska göra så här. Att vi sätter upp den där. Kastar vi in kycklingen där. Och sen så kan vi faktiskt. Ta det där. Så. Sen så crafting tablet där. Så och laga. Okej, förlåt mig. Så. Nu har vi en säng. Vi kan sova direkt när det blir mörkt här. Så vi slipper denna natten i alla fall. Så enkelt kommer det ju inte bli sen när vi faktiskt är ute och samlar saker. Mat behöver jag. Alltså man brukar behöva mat i vanliga fall. Men när man kör i detta mode så behöver man verkligen mat hela tiden. Varför man använder upp det så snabbt. Och det ger en lite annan twist till Minecraft. För det handlar liksom inte bara om att bygga awesome saker. Utan det handlar faktiskt om att överleva för en gångs skull. För det brukar bli rätt lätt. När man väl har grindat ihop sina saker så kan man bara springa runt som värsta. Ja, jag vet inte vad. Terminatorn. Och inte behöver bry sig om någonting. Ditt in vill jag gå och kolla också. Kan jag sova? Nej, inte än. Kom igen då. Bli natt. I want to sleep. Kom igen. Snart så. Nu kanske. Tack och lov. Jag behöver iron känner jag. Jag vill ha lite rustning. Det finns ingen farligt runt mig nu då. Nej, okej. Så länge kan vi crafta en... så. En låda till oss som vi kan ha lite saker i. Så. Vi hatar gräset ibland. Bort med den. Tillbaka med den. Och vi behöver lite trä till att bränna bara. Så. Vi kan göra en till furnace som kan... Var igång samtidigt med ett annat kött där. Så och
Ge mig någonting att brinna. Ja, vi tar trä. Det kan vi samla på. Det finns gott om överallt. Så, perfekt. Springer vi hit. Kolar uppe. Så det ska vi ta. Men vi börjar med att springa in hit och kolla vad det här finns. Här fanns ingenting alls. Såklart. Men kolet där uppe är ju lite intressant. Men jag känner också lite för att sticka iväg någonstans och gå in i en riktig grotta och få tag i någonting. Vi sticker upp här och kollar vad som finns i närheten av oss just nu. Kan ju inte göra det för lätt för oss, tycker jag. Okej. Bort med den. Så. I'm on top of the world, okej. Nu ska vi se här. Jag ser inget direkt ditåt. Måste ju finnas någonting här i närheten, tycker jag. Det känns lite som jag skulle kunna gå ditåt så. Nu ska vi bara komma ner härifrån utan att ta skada. Dammit. Halvt hjärta, okej. Ja. Jag är lite så här, och fortfarande. Kommer det tillbaka eller kommer det inte tillbaka? Eller är det bara, eller är det USC där som är så att man. Det är nog det som är saken. Jag kan ju regenna health. Men ifall jag dör så är jag död liksom. Det är nu när man kör UHC. När man inte kan få tillbaka health alls. Här fanns ju gott om saker. Bland annat där. Oj vad det gick snabbt här. Oj. Så. Nu går det lite snabbare. Like so. Kör behöver vi ju alltid. Ljus behöver vi ju alltid. Så. Det är ju nice med ordentligt med kol. Så vad är tanken om detta? Det kommer bli lite mer ösigt sen när vi kommer längre in i serien såklart, så länge jag överlever. Men skriv gärna vad ni tycker och tänker. Och om ni har någon så här, ja men gör så här för att det ska bli roligare eller lite så tips eller regler så att säga till själva den här serien. Så kan det ju bli riktigt skoj faktiskt. Så. Och som sagt, det är ingenting som kommer att hända off-cam här. Det kommer att börja precis där som vi avslutar varje gång. För att ifall man ska göra saker off-cam så kan jag ju dö eller så och så. Missar ni det. Och off-cam-arbetet brukar mer vara att samla ihop saker. Och i och med att det är faktiskt inte en serie där vi siktar på att bygga den fetaste pyramiden med massa saker i som i den andra. Så finns lite, är liksom lite lönlöst att faktiskt göra massa saker off-cam. Men känner att vi börjar en bra start ändå. Lite basic saker. Kol där. Men vill gärna kolla ifall det finns någonting kul här borta. Har jag några pingar med mig? Nej, det har jag inte. Men vi ser här. Iron. Kom igen. Där med. Det är ju skönt. Behöver vi. Kom igen. Jag vet inte hur läget med ljuset är, om det är fortfarande mycket kvar på dagen eller ifall det börjar bli mörkt.
Nej, det var gravel, okej. Vi fortsätter. Kolet kan vi ta senare. Nej, men det är halva dagen bara. Så det är lugnt, det är lugnt. Lite trä kan vi ta bara för att kunna få några torches. Så, 12 stycken blir hur bra som helst. Tack. Så. Oj. Shit. Nej. Eller vänta, om jag ställer mig. Eller han kommer inte upp därifrån. Kom då. Jag hoppas du droppar någonting bra. Typ liten rustningbit eller någonting. Ja, kom igen då. Kom igen då. Kom igen, bra. Kom igen, mig. Inte ett dugg, men okej. Okay. Vi ska se här. Okej, okay, det är fullt av saker där nere. Jag känner att det är lite för riskfyllt i nuläget. För jag har verkligen ingenting att försvara mig med. Jo, jag... Oj. Jag har mitt lilla stensvärd, men... Att slåss mot creepers och allt det med bara ett stensvärd, det känns lite dumt faktiskt. Och som sagt, vi har bara ett liv. Och ifall vi dör så är spelet slut. Finns inte mycket att göra åt det, så att... ja... Men där finns mer kol i alla fall. Det är ju skönt i alla fall. Jag brukar alltid ha tur och hitta iron typ så, liggandes precis uppe vid. Men inte när jag väl behöver det. Kom igen. Saken är det att ifall det skulle bli mörkt nu under tiden vi är här så är det rätt stor chans på att vi inte skulle klara oss. Tack för att vi såg hur det gick med att slåss mot en i guldrustning liksom. Och... Även fast inte de är de starkaste precis så det är på ett skelett och fler zombies på det och en creeper så är vi döda. Helt klart! Lägg så. Kom igen, upp då. Kolfronten börjar bli bra i alla fall. Oh, jag önskar att det gick snabbare. Det är så himla drygt när man minar kol. Man är glad att det är mycket, men det är så tråkigt när det är mycket bara för man känner sig tvungen att tillta allting, speciellt i nuläget. Det var 9 i alla fall. Det är ju skönt. Så. Det kan vi ta oss härifrån. Här fanns lite kol till. Bort. Men jag känner att jag ska ta en titt på hur det ser ut runt omkring huset sen efter denna natten. Om det finns någonstans. Oh crap. Ja. Det var ändå dags. Tack. Oj. Okej, nu börjar det bli mörkt. Men vi hittar ändå iron, vi hittar gott om kol, så att... bra liten utflykt i alla fall. Nu ska vi se här hur det annars ser ut här. Vi kan sova. Skönt. Jag blev nervös av de stegen. Dumma fan.
ska se här. Ur vilken jag låter precis som någon i min trädgård just nu. Faktiskt. Jag får nu kolla till det där, för min hund själv också. Läskigt som attans. Och det var precis som jag trodde, det var någon som stod vid dörren. Och det var de som skulle fixa själva, vad heter det? Gaspannan. De skulle bara kolla så att allting var bra med den. Som man gör någon gång i året eller några år, menar du med det nu. Men det gick bra. Fick en liten paus där, så att vi kör vidare en liten stund till här innan vi kan. Nu ska vi se, har vi någonting här nere? Nej, då har vi ingenting. Trädet kan vi ta tillbaka nu. Där. Vad vill vi göra med denna då? Jag tror faktiskt att vi ska ta och göra en. Oj. En pick av det faktiskt. Och det känns som att vi behöver lite snabbare. Så. Så kan vi spara någon annan. Så sticks dit. Så. Den där kan vi planta någonstans. Och den kan vi ta bort. Så. Stig ner här vid vattnet. Bara sätter dessa så länge. Sådär. Lite gött du. Lite bra. Där har vi det. Vi ska även ta och kolla här. Om vi sticker upp där uppe nu. Där är vi nu pick. Så, tack. Det blir kast med oss på vårt svärd. Men det ska vi förhoppningsvis inte behöva använda just nu. Förhoppningsvis. Så vet jag inte hur mycket. 5 damage. Okej, det är inte så stor skillnad mellan pick och den. Faktiskt. Men jag vill se ifall det finns en liten grotta här som kanske inte är överfylld med zombies redan. Om det skulle finnas så skulle det varit riktigt gött. Det finns duktigt med fåra. Här nere ser det lite lovande ut faktiskt. Vi sticker ner och kollar. Kol finns det såklart. Men det var bara kol som fanns här. Kom igen, var är alla grottorna? Här fanns en grotta. Finns han någonting? Såklart fanns inte där någonting. Känns som att vi inte behöver slösa på våra saker precis. Kol kan vi vänta med. Hur kommer det sig att det brukar alltid finnas massa grottor runt omkring där man börjar, men just nu ingenting alls. Så. Då har vi ett svärd. Vi letar oss längre upp hit då. Det finns massor med kol, men jag orkar inte bry mig om det just nu, bara för jag känner det är mer lägligt att få tag i lite iron till. Där borta. Dit sticker vi. Whee! I came in like a wrecking ball. Ja. Så att det fanns en grotta där borta också. Vi ska kolla här i också, bara för att det kan finnas. Iron! Oh yes! Inte mycket, mycket alls, men 2 är ju bättre än 1 och 1 är faktiskt bättre än 0. Så att nu har ni lärt er det. Lär oss räkna med demon, som vanligt. Det är väl nu den grotten vi var innan, där borta brinner det. Men finns det inte typ en. Jag tyckte jag såg någonting här innan. Det var det som var saken. Oj.
Vi ser ju bort en liten bit då och kollar. Där fanns en hållighet, men jag bryr mig inte om den just nu. Ah, någon cringe vi skärmen nu och skriker på mig att det var ett annat hållet, men nu sticker vi hitåt. För att kolla. Nu ska vi se, nu ska vi se. Kom igen, kom igen, kom igen. Som sagt, avsnittet kommer bli mer ösiga sen. Jäklar, så var det fanns gris. Där bort fanns någonting. Vi sticker till den. Okej. Okay. Alltså jag hittar bara sån här passeringar liksom. Ingenting annat. Okej, okay, kom igen. Hitåt då. Mat finns ju gott om. Grottor däremot är inte lika mycket. Kål precis överallt. Jag hörde lite... Oh, här fanns någonting. Ja då. Det kommer vara riktigt farligt. Helt säker. Ja. Okej, okay, okej. Okay. Oh shit, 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 shit. Okej, okay, regenera lite. Men gott om iron i alla fall. Det är skönt. Vi kan ta lite kol här också nu. Ännu mer iron. Oh yes, vi börjar komma någonstans. Ja, det var en hålighet rätt ner här. Förhoppningsvis är det ingenting som skjuter mig här. Nej. Tack lov. Ge mig ett block. Die right. Tack. Så. Tackar. Ännu mer iron. Åh, vad skönt. Och ännu mer. Äntligen så kom vi någonstans med detta avsnittet. Och på den glada nyheten så känner jag att vi kan säga att det är allt vad vi har tid för idag. Det har passerat långt över tid redan. Men det är ett litet introavsnitt. Och som alla mina introavsnitt så brukar de vara lite knasiga. Och det kommer bli mer ös i den serien när vi kommer längre framåt. Bara för att det kommer bli mer och mer utmanande faktiskt. Även fast bara för vi kommer ta på oss mer risker. Första avsnitt vill jag inte dö i. Mer iron. Visst kan jag. Nu ska vi se. Like so. Men, glöm inte det. Lämna er like. Lämna om ni tycker att det ska kunna finnas någon mer så här regel. Som det här att jag inte ska branch mine nu i början. Till exempel, ja, ni behöver inte överdriva för mycket. Att bara, nej men du får inte använda några verktyg. Det där är lite överdrivet. Och samma med armor. Men, till nästa gång. Lämna like, lämna en kommentar och fortsätt vara så awesome. Peace out.